sprang Wilma? För vem cyklade Gösta? Hur placerade sig Anna? Lasse Granqvist vet. Domaren är enväldig i det här programmet, är undertecknad. Det här är veckans tävlande. Är det morgon eller kväll? På kvällen förstås, torsdag klockan 21. Massor av sport. I tvåan. En helt ny polisstyrka, särskilda skattepoliser behövs för att jaga sprit- och tobaksmugglare, föreslår utredning. Regeringen vill försämra räntebidragen för att istället höja bostadsbidragen i erfar rapport. Posten backar efter den hårda kritiken mot nedläggningar. Den som tvingas vänta mer än 10 minuter ska få ett frimärke, lovar man. Och i Zaire verkar Mobutos dagar vara räknade. Rebellerna går in i den näst största stan och i USA säger man att Mobutos dagar är räknade. Ett vindkraftverk hemma vid. Kinaföretaget Uppfinning kan ge 300 nya jobb. Det här är det västsvenska bidraget till det europeiska miljöarbetet. Västnytt på EU-mässa i Strasbourg. Och opera, det senaste på teatern. Premiär i Göteborg på Masterclass som gjort succé i Danmark. God kväll, här är Västnytt 19.10. En ny sorts vindkraftverk skapar 300 arbetstillfällen i Kina. Ja, det tror ett litet Kina-företag som tagit fram ett vindkraftverk som kan placeras nära bebyggelse. Just nu färdigställs de första vindkraftverken av denna nya typ. En jämförelsevis enkel konstruktion som kan placeras nära bebyggelse mitt i samhällen, bara det blåser. Den arbetar helt utan traditionell växellåda och datorstyrd reglering. Turbinen, vingarna, driver generatorn direkt och därigenom kommer det inte höras något förrän det blåser mer än 8 meter per sekund. Upp till 8 meter så är den i princip tyst helt och hållet. Och sen då över 8 meter då är det så mycket utomhus som ger ljud ifrån sig ändå. Så på det sättet så kan man sätta den nära huset. Och sen har vi många andra problem med isbildning, men det beror på att de har konstant varvtal. Och det innebär att isen byggs på. Och generatorn på vindkraftverket håller uppe varvtalet senare vid mildväder och släpper isen. Men vårat vindkraftverk stannar om det får för mycket is på sig och då ställer den sig helt still. Och så när mildväder kommer och rasar isen rakt ner mot mastfoten och sen går det igång. Så det blir ingen.